Okej, nästa. Kostnaden att hyra restaurangbåten Skeppet består av en fast avgift och en avgift per timme. För en studentfest på 5 timmar betalade Elin 17 000 kronor. Skeppet fick sedan en ny ägare som sänkte den fasta avgiften med 20% men samtidigt höjde timavgiften med 25%. Efter förändringen kostade det 16 000 kronor att hyra skeppet i 4 timmar. Okay. Vårt uppgift är att skriva ett uttryck som visar den nya kostnaden i kronor som funktion av tiden x timmar. Ska vi kolla? Det här är ju avgift per timme och den ska vara fast avgift. Så vi vet redan att det ska vara y är lika med kx plus m. Det är den som vi ska följa. Okay, för den här första vi har, den första ekvationen som vi har, är att vi har 17 000 är lika med, hur många timmar är det? 5 timmar så har vi k multiplicerat med 5 plus m. Eller vi har 17 000 är lika med 5k plus m. Okay. Den andra situationen, den har bitsägare, så har vi 16 000 nu är lika med, den har höjts med 25%, alltså timavgiften. Så om det är ju 100% från början, den har höjts med 25%. Det måste vara 125% eller 1,25. Så har vi 1,25, den har höjts med den. Och det ska vara 4 timmar som skulle kosta k och sen, nej inte k först, k och sen 4 timmar. Och det samma här också, från 100% den har minskat med 20%. Så har vi 80% eller 0,8. Så har vi 0,8 här, m. Okay, om vi förenklar den så har vi 16 000 är lika med 5k plus 0,8m. Okej? Okay? Så om vi sätter in den i en klam sådär, så har vi 5k plus m är lika med 17 000. Och sen har vi 5k igen plus 0,8m är lika med 16 000 denna gången. Så, om vi ska subtrahera den så den här blir 0. Och då har vi 0,2m där, är lika med 1000. Om vi dividerar båda led med 0,2. Så har vi m är lika med. Multiplicerar med 5. Multiplicerar med 5 så får vi 5000. Okej? Okay? Och då har vi k som är kvar nu då. Hur räknar vi k? Vi kan använda vilket som 1 eller 2. Vi kan använda 1 då. Så har vi 5k plus m är ju 5000 är lika med 17000. Jag har använt 1. Okay. Så 5k är minus 5000 där, båda led. Först, minus 5000 där, minus 5000. Så det här är 0, så har vi 5k är lika med 12000. Dividerar vi båda led med 5, så har vi k är lika med 12, det är 2. Och sen har vi 20, det är 4, 2400. Okej? Okay. Så egentligen, innan den ägarbyte så har vi i är lika med 2400 x addera med 5000. Innan ägarbyte. Men nu är det, de har höjt den med
25%, alltså timavgiften, men sänks den med 20%. Så om vi räknar den 2500 multiplicerar 1,25, 2400 multiplicerar 1,25, så är det 3000 x, och därmed 5 gånger 8 är ju 40, så det är det här 4000. Den här som vi letar efter. Skriv ett uttryck som visar den nya kostnaden i kronor som en funktion av tiden x timmar. Det här är den gamla kostnaden. Det här är den nya kostnaden. Okej? Okay.